Alltså jag känner så här för dig att jag skulle vilja göra den scenen till något av det finaste, vackraste som jag åstadkommit under min karriär och kanske överhuvudtaget. Alltså. En riktigt jävla unik, vacker, fascinerande ögonblick. Poetiskt ögonblick. Med en slags sanning och i drömmen, en drömsk. En sanning som har drömmens så att säga, form. En sanning i den också samtidigt som den är orealistisk. Och sanningen är längtan efter lyckan naturligtvis. Längtan efter uppmärksamheten. Värmen. Gemenskap, generositet. Folk är generösa, de bara är där och grattar henne för att hon har gift sig. De känner den inte, de har bara hört talas om att Anna ska gifta sig, hon har gift sig med Micke Larsson. Det måste vi gratulera så hon blir glad. Lite rent i bygget nu så att man kan se tydligt. Vi ska ta tidtagning på, om vi får lite lugn och ro, samling. Ska vi ta tidtagning på när låten börjar. Du tar av stövlarna. Går fram till dörrposten. Sen lyssna på honom där. Och, lyssna, och så går du fram och nära honom och lyssna fortfarande. Innan du kramar om. Vi kan stå en stund där också. Och sen har du gjort det. Du behöver inte säga att du spelar så bra direkt. Utan stå kvar en stund. Så här. Du spelar så himla bra, Micke. Efter det. Börja lätta på den här. Gå in i rummet och krasta den på sängen. Sedan böjer den ner. Och ta upp ett paket. Du tar termosen. Vecklar ut det. Så får vi se vad. Och så har ni så här. Varm kontakt samtidigt under det här. Ska vi ta tid på det? Det är något som rör sig utanför fönstren. Man förstår inte riktigt vad det är först. Och sen börjar man förstå mer och mer att de färdas över ett landskap. Så man ser ljus från en enstaka bondgårdar och så vidare. Och så blir det mer och mer ljus. Och så närmar man sig en stad. Man ser en förort. Och så kommer man in på en rangerbangård. Och så plötsligt så kommer den här lägenheten in på en station. Och det är en massa folk som är samlade där för att gratta. Jag hoppas att ni har tålamod. För att scenen förtjänar allt tålamod i världen. För det blir fantastiskt scen. Och jag vet inte hur sena vi blir, men det, ni får bara inte ge upp nu. Inte jag heller. Ingen får vi ge upp här nu. För att det, ja, det blir så bra. Vi kommer att få stilla i en dryg minut. Och sen kommer jag plötsligt säga lägenhet nu. Alla redo? Henrik. Klara? När börjar musiken? Då? Musik, nu. Mycket bra.